Malmö Hockeyklubb slog idag Björklöven 5-1. Och vi börjar naturligtvis med assisterande, gästande Björklöven Patrik Werner. Vad säger du om matchen? Jag tycker vi börjar väldigt, väldigt bra. Första 10-12 minuterna. Jag tyckte att Karlskrona kom in i spelet mer och mer. Det är ju första målet, sen får de ett väldigt psykologiskt mål i slutet på första perioden. Sen får de ett powerplay i början på andra som de också gör mål på. Det är också väldigt psykologiskt. Det tycker jag de tar över matchen och vi sjunker lite i tempo och intensitet. Pelle Holmberg, Karlskronas tränare. Jag tycker första perioden var jämn. Det var en bra första period av båda lag. Jag tycker det är jämnt spel. Och Björklund var lite tryggare rappare än vad jag... Jag tyckte de var ganska, låg på ganska bra, kände jag. Så att vi fick vara med. De kom några kontringar, det gjorde de i mål på också. Vi tappade lite folk vid offensiva blå. Sen så känner jag ändå att vi som Patrik säger, att vi kommer mer och mer. Jag tycker att det börjar kännas, det börjar vittras att vi ska få utdelning också. Jag tycker den kommer ganska, jag tycker rättvist första på 1-1, känner jag. Sen är andra, naturligtvis får vi mål, men jag känner att vi har ett oerhört tryck i egentligen hela andra perioden där vi, tycker jag på något sätt, om man ska uttrycka mig så på något sätt att vi körde lite grann över Björklöven i den andra perioden. Kändes som att vi orkade, fick den energin naturligtvis av målen. Och att vi orkade mycket, satte hög press på dem och de fick lite jobbigt med vår höga press. Och sen får vi utdelning och det kommer lite retroaktivt. Vi fick det inte sist mot Mora borta och nu smäller vi dit puckarna. Och det är underbart att se. Sen tredje perioden blir mer att, tycker ändå vi ligger bra till och känns aldrig... Björklund får aldrig komma tillbaka in i matchen. Jag tycker vi stänger matchen på ett bra sätt. Och jag är oerhört nöjd med dagens match. Patrik, om man tittar lite på förra säsongen så var det så att Björklöven inledde säsongen ganska tuffat, om man säger. Nu i andra omgången så har ni tagit fart ordentligt. Vad var det gjorde så att ni tappade idag så säger jämförelsevis med de tidiga matcherna? Det är ju faktiskt också vunnit då. Nej, men vi möter ett jättebra lag. Jag menar som Per säger, de är ju bättre än oss i andra perioden. Och som jag sa, det psykologiska målet som blir i slutet på första, början på andra, gör att de får enorm energi och ännu mer fart på rören och vi blir mer och mer stillastående. Så vi möter ett bra lag på deras hemmaplan helt enkelt. Någon som har någonting här? Megard Kjell försvann som det såg ut. Skadad eller vad hände? Nej, jag tyckte inte han var bland de 12 efter ett tag så vi bytte ut honom. Fick mycket läsarkommentarer. Folk undrar hur ni tänker när ni tar bort Kevin efter storspelet senast. Hur valde ni där idag? Ja, men vi har ju två jättebra målvakter som vi vill matcha hela säsongen. Och det känns bra att ha det helt enkelt. Jimmy Andersson utgick. Ja, han har en lite smärta i kropp, på en kroppsdel som vi kände att det är bättre att vila honom. Det står 4-1 och kände att vi valde att vila honom så han inte blir något värre. Utan lite Reberg i ett par dagar och sen så hoppas jag att han spelar på söndag. Hur tyckte du det gick för nyförvärvet? Det ser idag. Ja, men det är ju startsträckan. Han har inte spelat match på ett par veckor och hade kanske inte matchtempo i kroppen. Men jag tyckte han kom lite mer och mer. Han... Timingen satt inte rätt i början, men sen såg man att det finns där. Handledarna finns där, han har speluppfattning och han kan också skjuta, det ser vi ju. Vart inte mål, men det, jag visste hem, han behöver match, ett par matcher kanske mer för att få matchtempo. Det kommer att bli bra. Inga fler frågor. Och tack så mycket för den här presskonferensen. Var några snabba med dig?